koska ihmiset haluaa pelata omaa peliään kuitenkin. Ihmiset on aina halunneet tavallaan leikkiä tämmöistä taisteluleikkiä. Tämä on peli, ja parempi, että ihmiset pelaa täällä metsässä vaarattomasti kuin että tappelisivat oikeasti. Varje gång som barn leker sånt, och vuxna också, så det liksom tränar dem våldsamt beteende. Ehkä mä pelaan ensimmäisen joukkueen johtajana, eli meillä on se noin 200 hengen punainen joukkue, joka on jaettu 3 erikokoiseen alajoukkueeseen. Tätä on parempi kyllä verrata vaikka lumisotaan kuin oikeaan sotaan. Elikkä eihän täällä tarvitse pelätä niin kuin oikeassa sodassa tarvii pelätä, ja toi pallo lentää suunnilleen yhtä paljon kuin lumipallo lentää. Että siinä se suurin ero varmaan on just siinä, että se kontakti pitää hakea paljon lähempää, kuin jos vertaa niin kuin sotilasharjoitukseen, missä ammutaan paljon pitemmälle. Kontaktietäisyys on paljon pitempi, niin se tuo tuohon ihan erilaisen taktisen kuvion tuohon peliin. Jotkut pelaa aggressiolla, mä en itse tykkää pelata aggressiolla. Mutta kyllähän täällä osa porukasta huutaa kurkku punaisena ennen kentälle menoa, että saa sen drivin päälle. Mutta mä en itse tarvi sitä, että mun mielestä se on hauskaa ilmankin. Det tömmer inte din aggression. Efter den där leken är du lika aggressiv som innan du börjar. Den där nivån är samma. Men du får utlopp för all den energi där bakom. Och jag accepterar det för vuxna människor. Att de är riktigt ivriga också. Jag har lyssnat på människor som har berättat så här att sen kom jag bakom någonting och plötsligt såg jag två som och båda dem. Och då är man så inne i det där spelet att vad skulle hända om det sen skulle vara ett riktigt vapen? Det är nog inte krig egentligen. Utan jag skulle säga att det är precis som vilken bollspel som helst. Att det är bara det att vi har något som liknar ett vapen. Men att det är nog mera gruppspel skulle jag säga. Att, så tycker jag det. Och det är roligt. Man får kondition. Och vi hör till den gruppen som ska få längst fram och ta kontakt med fienden först. Har man en sån här liten militärfärgad rock så man syns inte lika bra. No, jag tycker att man måste ha någon hobby, och det här är en bra hobby. Man behöver inte fundera på något, utan man kan släppa sin aggression lite. Jag tror att alla måste släppa lite aggressioner ibland. Där är mycket annat än att skjuta förstås. Och om det är teater på samma sätt som teater annars, att du dör också, du lider också, du har en viss roll där och så vidare, då är det okej, det är helt okej.